Hej allihopa och välkommen till en ny video här med mig Niklas Tarvainen. Jag är på gamla gården. Stressigt som 17. Glömde riktiga kameran hemma. Så att nu filmas det på telefon, men jag hoppas att det funkar ändå. Jag håller på att lasta skåpbilen. Tömma skrot från hallen. Åka med det till återvinningen. Det är dagens projekt innan jag ska iväg på en massa möten. Och jag kom från ett möte nyss också. Så att det är möte, återvinning, möte och sen hem och greja och dona. Så det är full rulle, kanelbulle kan man lugnt säga. Ja, igår var jag som sagt på gården och tog hand om lite återvinning, slängde det. Sen så, det vart massa skit på kvällen som gjorde att jag hade inte möjlighet att filma helt enkelt. Och modet försvann lite grann och ja, det är mycket i livet just nu. Och det tar onödigt mycket energi och jag känner att jag behöver liksom... landa mellan varven eller vad man säger. Så att jag hade helt enkelt lite mode att fortsätta filma igår. Men sånt är livet ibland och det är så livet ser ut helt enkelt och det får vara så. Men det jag i alla fall tänkte berätta för er, det är ju att jag har sagt upp mig. Och helt galet, men där är jag faktiskt. Och anledningen tror jag självklart många förstår och fattar. Anledningen är ju att jag kommer att flytta till Tina. In på hennes gård, vilket känns otroligt spännande. Och jag ser verkligen fram emot det. Och många är ju sådär att... ja, hur länge har ni varit ihop och varför gör du det här så tidigt och bla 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 bla. Och jag bara känner så här att det är fan normen. Ursäkta mig att jag svor, men jag blir så tokig. Det är normen som säger att man ska ha varit ihop en viss lång tid. Det är normen som säger att man ska göra si eller så och bla bla bla. Jag bara, jag orkar inte bry mig om massa normer. Alltså, jag skiter i det fullständigt helt ärligt. Och vi träffades i början på juni och när jag flyttar då ihop med henne så kommer det ha gått ganska precis ett halvår, inte riktigt kanske, men ja. Och för vissa kanske det är skittidigt, men jag bryr mig faktiskt inte. Och det finns ju de som har träffat någon och flyttat in efter 2 veckor och det har också visat sig vara ett vinnande koncept. Så nej, jag tycker inte att det är särskilt tidigt. Så just nu så lever jag i ett fullständigt flyttkaos. Har ni sett förresten vad fin min chili har blivit? Den ska skördas och torkas nu. Wow. Så himla vacker. Asbra. Men vi ser att bladerna börjar nu ge vika. Det är dags att skörda det här helt enkelt. Ja. Kaos är det, men det är väl så det ska vara när man är på väg att flytta, eller? Men hur var det då för mig att säga upp sig? Ja, det var ett otroligt tufft beslut. Jag har ju stortrivts på min tjänst som jag har haft som musiklärare i Robertsfors kommun. Jag har tyckt om kollegor, jag har tyckt om elever. Jag har trivts med tjänsten även om den har varit ytterst speciell. Jag har ju åkt runt på 3 skolor, haft stort ansvar kring lucior, avslutningar. Det var en ganska intensiv tjänst på mina 50%. Men jag har trivts. Jag har verkligen trivts med den här tjänsten. Och det som jag sa till min chef när jag sa upp mig, att jag önskade att jag hade kunnat
flytta alla elever, hela skolan och allting till Vindeln där jag ska bo. Men så ser ju verkligheten inte ut. Sen är det ju många som har funderat på, ja men varför pendlar du inte? Och nej, jag orkar inte pendla över en timme per dag. Det blir typ 1 timme och 10 minuter. Det är för långt för mig att pendla varje dag. Det är säkert så här, det skulle gå en vecka, 2, 3, kanske en månad, kanske 2 månader. Men sen börjar det tära på en. Och jag vet att det är så. Sen, jag vill inte lägga mitt liv i en bil. Utan jag vill lägga mitt liv med min familj. Och vara där de är. Så att, nej. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tappade orden lite grann. Men jag är peppad. Det känns väldigt, väldigt, väldigt härligt. Men som sagt, det är ju mycket packa, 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 städa, packa och städa, packa just nu i mitt liv på veckorna. Och ja, när flyttar jag då? Det kanske är många som funderar. Och ja, planen är att flytten ska gå helgen vecka 43, alltså innan novemberlovet. Så tanken är att jag jobbar fredag vecka 43 som min sista arbetsdag i kommunen. Och sen så, ja, sen så börjar flyttlasset gå på lördagen helt enkelt. Eller kanske redan på fredagen, jag vet inte. Det beror på hur mycket jag hinner jobba i kapp och så vidare. Jag har ju en del att liksom avsluta och se till att det blir en bra överlämning till blivande musiklärare. Och ja, men jag vill som att övergången ska bli bra för kommunen. Sen får vi ju då se, är det så att de inte får tag på någon musiklärare som sagt, då kan det ju bli så att jag måste jobba 2 veckor efter novemberlovet. Och då får jag väl helt enkelt pendla eller sova hos min farsa eller, ja, det löser sig. Men full huggning med packning, fix och ja, på tal om det, tomater fortfarande. Hur mycket som helst. Alltså jag fryser och äter och fryser och äter tomater just nu. Och ja, bilen fullpackad där nere. Men vad jag ska göra nu faktiskt är att jag ska ta och plocka lite sallad. Alltså vi ska äta tacos ikväll och kolla alltså vad fin den är, salladen, fortfarande. Den hade en riktig så här down-period, såg riktigt illa ut. Sen tog jag bort locket. För jag hade ju det här plastlocket här förut. Tog jag bort det. Och vips sa det, så bara reste sig allting upp. Och ja, det blev riktigt fint. Dillen har gått i blom. Inte riktigt skördat. Utan jag käkar mer. Jag tycker det är så otroligt gott. Kanske mitt största problem med odlingen. Att jag äter upp allt innan jag har hunnit förvalta det. Ja. Nu ska jag ta och plocka lite sallad. Till kvällens tacos. Så jag kan ta med mig det till Tina. För det är där jag ska tillbringa min helg. Vi ser. Jag hade ingen bra burk insåg jag. Kändes lite liten men kan gå. Och vad som hände hos Tina och vad vi gjorde där i helgen. Det får ni se i kommande video. Det här var allt för den här videon, men som sagt, nu har jag sagt upp mig och nya äventyr väntar. Framtiden känns väldigt spännande, även om det var jobbigt att säga upp sig. Och det blir ju en omställning i livet att man flyttar till en helt ny kommun. Men ja, jag känner mig väldigt fast i mitt beslut och det känns väldigt rätt. Och med de orden så vill jag säga att jag ser väldigt ljust på framtiden och alla äventyr som nu väntar på den här gården.
och med Tina såklart. Innan jag avslutar så vill jag som vanligt säga det allra viktigaste, och det är att du är den viktigaste. Må bäst! Hej då!